är nyfiken på Östersunds bandysällskap ÖBS. I tre avsnitt har jag intervjuat och kollat läget på ungdomslaget, damlagen och ordförande. Idag gör jag mitt sista avsnitt och då är det här laget kvar. Ett lag som senast i fjol föll på målsnöret när man kvalade upp och slog som en plats i Allsvenskan. Varför är man så bra nu? Vart vill man i framtiden? Häng med så kollar vi läget. Och du fixar frillan tills idag. Ja, stämmer. Men jag var ju tvungen. Allt när man är tv-stjärna. Ja. Vad är kvaliteten i årets lag? Jag skulle vilja säga att vi har en väldigt ung trupp som alla någonstans vill bli bättre bandspelare. Och det är väl den största nyckeln till att man är beredd att putta in och liksom bidra och bli en bättre bandspelare. Vilket dramatik är till att laget även blir bättre. Ja. Tack. Målet med A-laget har stigit till Allsvenskan och stannat där. Samtidigt så finns glädje, delaktighet, gemenskap fortfarande i grundbulten om man ska utvecklas både som bandyspelare och människa. Det är seriöst här. Vi spelar en väldigt utmanande bandy på det sättet att vi spelar väldigt offensivt med så mycket risker. Och att vi försöker någonstans att komma ur vår vanliga så här comfort zone. Att vi gör saker som vi inte är så jävla, liksom, alltid så bekväma med. Vilket gör att man utvecklas som människa och som bandyspelare och att vi någonstans strävar mot att bli bättre. Så de spelare som kommer hit ska förvänta sig att det är så här, alltså, liksom, seriöst det vi gör. I kontakten med nya spelare så pratar vi mycket mer om vad vi kan erbjuda och hur vi tänker. Och deras roll i ÖBS. Sen hjälper vi dem mycket med det praktiska, med lägenhet och jobb och vad det nu kan vara som gör underlätta flytten. De viktigaste bitarna är de privata så att de funkar. Mår de bra privat då? Det är först då de kan prestera fullt ut på bandyplanen också. Jag kommer från en liten by utanför Falun som heter Bengtsheden. Erik ringde väl och först så tänkte jag bara, men han måste ju skämta liksom. Vad ska upp dit och göra? Ja men det kändes så. Sen så lät det ganska vettigt när han började prata så här. Så lät det väldigt lockande med alltihop. Ny stad, verkade seriöst, bra tränare med satsning liksom. Och då kände vi att ja, men, jag känner mig inte riktigt klar och kul. Pröva någonting liksom. Häftig stad och häftigt hur de har gjort här med all idrott liksom och satsningen ändå. Det är ju fina arenor, alltså de märker att de gillar idrotten liksom och vill satsa på det. Och det var väl lite därför vi kände också att vi ville pröva det här för det verkar ganska seriöst. Bra förutsättningar, man blir liksom välkomna direkt första helgen vi var här och sen känner man att ja, men, riktigt trevliga grabbar, här kan bli kul liksom. Så att, det är ju sjukt viktigt. Om man nu ska få det att funka. Jag skulle säga att det är A och O egentligen. De är väldigt seriösa och bryr sig om sina spelare. Och ger verkligen... Ja, men är det något problem så löser de det. Och de vill att vi ska utvecklas och man får höra det varje dag. Liksom. Och det, ja, jag tycker det är suveränt. Jaha, vilken sammanhållning. Hjälp med varandra att knyta skridskorna. Tack. Jag började då på skridskokul, bandykul när jag var 4 år kanske. Var ingen skridskåkare då. Kom Kent som var skridskokul då och låg på mig hela tiden att jag skulle haft en kudde på rumpan för jag ramlade så mycket. Sen har det då med pojklagsbandy, liksom steg upp. Och slutligen då A-lag ganska tidigt.
Var med och tränade där, jättenyttigt. Kom ihåg jag gjorde mitt första mål på studenternas borta. På den plan. Det var lite fränt. Förlorad dock, men... Och sen har jag varit borta några år nu. Och så har jag kommit tillbaka hit 2017-18. Och klev in i den satsningen grabbarna i gänget gjorde då. Med bland annat Pontus i spetsen. Det här... Ja, det var väl liksom satsa eller liksom lägga ner. Flyttade hem det året och sen har vi bara liksom ökat i takt sen dess, tycker jag. Gjort jättefina säsonger med... Vi har fått in duktiga spelare och byggt på det som vi hade här. Så det är skitkul. Innan säsongen pratade vi mycket om vad vi vill åstadkomma. Och hur vi vill att säsongen ska bli. Så vi kom överens innan säsongen om att vi ville vinna serien. Att vi ska vinna serien. Och det där har återkommit egentligen varje match med olika mål vi har för olika matcher. Och när alla är överens, alla vet vad som krävs och vi gör det som krävs, då vinner vi matcher. Så enkelt är det. Om två år, då ser jag nog ÖBS ändå som ett allsvenskt lag. De senaste två åren har vi har gjort det jättebra. Dels har vi fått in en tränare som lägger upp bra träningar, bra liksom bandetänk. Har fått oss att utvecklas som lag jättemycket. Vi var ju nära i fjol på kval. Blev lite snuvad där 11-10 mot Västanfors i playoff-matchen för då kvalet. Som de gick ju rakt upp från det med Kalix. Så jag ser ändå att vi har goda chanser på att vara där om två år. Utmaningen är att ställa om från division 1 till Allsvenskan. Det handlar om organisation, ekonomi och även att höja sig ett snäpp ut på planen. Det är väl den största utmaningen, jag skulle säga, omställningen till allsvensk nivå. Bandykulturen har väl ändå liksom stegrats upp med åren. Alltså, kolla bara för tre år sedan då, när det var på väg ner. Då var det inte så kul att vara här och spela bandy. Det är klart några trogna liksom, familjekära som tog och hejade på de som spelade. Annars var det inte så mycket mer. Sen i fjol höll vi jäkligt bra. Publiken var grym. Vi hade mycket publik. Kvalet, vi hade sjukt mycket publik. Komma där ut från omklädningsrummet, matchen ska starta och så är hela läktaren full på första man ser. Och så åker man ut en bit till och ser att andra också är full. Man känner liksom så här, man kan möta någon som ändå har lite koll på bandy på stan och så där. Det har man inte gjort förut. Så det är jättekul. Vad är viktigast när man slipar? Ja, det är ju att få till skärpan på dem. Man säger att det kan ju vara jack i dem, men om man får till... Det kan ibland inte vara jätteviktigt att hela jacket är borta, men får du som skärpan på kanten är det viktigaste. Vem i lag är mest känslig på slipningen då? Filip Grinde. Filip Grinde? Han ska slipas varenda gång. Bortskämd. Det går rykten om att Hasse bara vänder på hans skridskor och säger att det är klart. Jag gjorde det förra gången. Specialtrycket. Vad är för speciellt med dem då? Benen är ju några centimeter längre både fram och bak. Är de lagliga? Jag vet inte. Bandyhall i vinterstaden Östersund är en självklarhet tycker jag. Ja, det ger oss ännu bättre möjlighet att kunna erbjuda kommuninvånarna här med en aktiv och meningsfull fritid. Vi har påbörjat diskussionen internt om en bandyhall och vi kommer snart börja få hjälp av bandyförbundet också i diskussionen med kommunen och få kommunen med på tåget också. Och nu laddar vi för en ny träning. Mm. Vad händer idag? Vad är fokus på idag? Idag kommer vi att ha en anfallsövning där försvarslinjen ska få möta de övriga spelarna i att kunna få ställa om att man blir att de kommer i full fart mot den och så blir det ett avslut på det då. Okej. Okay. Och där har vi faktiskt, så har ju våran målvakt Pontus Magnusson är ju för tillfället skadad i ryggen så vi skulle behöva en till målis Johan, så tänkte kolla med dig om du vill kliva in där. Vad står i mål idag? Nej. Jo. Skämtar Pontus eller? Jag kan säga att oj. Shit, nu vart jag skitnervös. Så ni vill att jag ska stå i mål idag alltså? Ja, men gärna.
Låt mig tänka på saken. Nej, men självklart. Självklart. När jag ändå är här och gör det här så är det klart att vi måste testa och stå i mål i bandy. Alltså jag hoppas att det är så här vadderade handskar. Ja. Att det är vadderat. Allting måste vara ju... Det måste ju svinont att få en boll på sig. Ja, jo. Jo, det gör det. Men det är... Ja, tack. Det här skyddet måste vara det viktigaste, va? Alltså är det bara det här som skydd? Ja. Det räcker det. Shit. Ja, men vi kör va? Ja. Svettas redan gör jag också. Nej, men jag siktar på en plats som första målvakt. Men du har ju chansen nu när jag är skadad att visa vad du går för. Ja. Så att jag ska inte gå in här och försöka göra bort mig. Utan jag ska ju verkligen gå in på det här, tänker jag. Det blir perfekt. Det är startplatt man köper. Det där får vi igång, vi släpper den enkel. 2-3 meter och liksom kommer på. Täckte du skott, Vik? Det var det inte. Täckte du skott? Ja. Var tog han? Ryggen, jag som började skjuta. Mål, eller? Första målet insläppt. Nollan spräckt. Ja, det är det. Vända här nere på dig nu. Oh shit. Ja, det små bra. Kurvorna pekar uppåt. Och vi har många nya bandyspelare på gång. En stor verksamhet med jättemycket barn och ungdomar. Vi har en bra herrverksamhet. Vi har startat damverksamheten. Nu gäller det bara att fortsätta vårt arbete och tro på de idéer vi har. Så kommer vi att växa ännu mer. Vi vet vart vi ska och vi når dit. Det där var bland det roligaste jag gjort faktiskt. Jobbigt var det och var nervös jag var innan. Men det behövde ju inte vara. Det här var allt för mig. Vilken förening. Här finns det planering, här finns det avsikter, här finns det visioner och mål. Jag sa i första programmet att jag skulle kolla in vad de har för avsikt och mål i den här föreningen egentligen. Och tro mig, om jag sa att banden ligger i skuggan av fotboll, ishockey, basket med mera. Så inom några år kommer det prata så mycket mer bandy i folkmun än vad ni tror. Kanske närmare någonsin faktiskt. Om du är sugen att börja med bandy så har jag förstått också i avsnittet att här kan man komma oavsett ålder, oavsett bakgrund, om man är duktig, lite sämre. Här är gemenskapen och satsningen framåt som man vill åt. Så ta dina skridskor, utrustning finns att låna och kom hit och testa. Hur roligt som helst är det, vilken förening. Tack UBS för att jag fick den möjligheten att kliva in och se er. Och ta del av er satsning. Det var jättekul att få träffa er. Se till att ni också får träffa UBS. Välkommen! Ja, bra.
Ja, börja säga bara vad det heter. Ja, Anna-Sara Karlsson heter jag. Fler för att krångla till det. I år igen som kommer starta upp nu efter de har gjort klart sin bandykul. Så att vi kan ju säga att det har varit positivt för vår utveckling i föreningen. Vilka åldrar ungefär rör det sig om? Ja, de är födda från 2014 till 2006.